idag hade jag tänkt att vlogga, så jag hade då tänkt att ni ska få hänga med mig idag. Och idag så ska jag iväg och ha loppis, typ precis nu. Men mitt hår är fortfarande kaos, det är för att jag precis smörjt ansiktet, så jag får fixa håret i bilen sen, tänkte jag. Efter att jag har haft loppis så ska jag hem till min syster och vara där i ungefär en vecka. Så jag har min väska med mig med lite packning också. Så vi får se om allting går in i bilen den här gången. Det kommer bli ganska trångt tror jag, för vi har en hel del loppissaker. Och vi hade verkligen behövt bli av med lite. Så jag hoppas att vi får sålt en del idag. För vi har så mycket saker här hemma som behöver försvinna härifrån. Men som behöver bli sålt. Så att någon annan får användning för det. Klockan är typ bara 7 på morgonen. Så jag är jättetrött fortfarande. Eller jag är inte så trött. För jag har varit vaken i typ över en timme, kanske 1,5-2 timmar eller någonting sånt. Jag vaknar väldigt, väldigt tidigt på morgonen. Och jag har på mig en kofta och under den så har jag bara en gul tröja. Och ett par svarta mjukis tights byxor. För annars fryser jag och de var rätt varma och sköna att ha på sig. Och här har vi min resväska, om ni ser den. Ska vi se här. Ni vet ju hur den ser ut. Min gula resväska. Den är gigantisk och tung. Så nu ska jag bära ner alla väskor. Det roliga är att jag säger alla väskor. Jag har bara min resväska och sen en liten påse typ, eller så här kasse som jag ska ha i bilen bara för att det är så här hörlurar och dator i. Men ja, jag ska bära ner allting nu och så ska vi packa in i bilen så att allt blir klart. Nu så är jag framme på loppisen och jag har inte kunnat filma någonting ännu för det är alltid lite kaos när man ska ta fram sakerna. Och min kamera har varit nerpackad och inte så lätt tillkomlig. Men jag tänkte filma lite nu hur det ser ut och så. Och loppisen har egentligen inte börjat, men det är alltid folk här långt innan det börjar. Och klockan kanske är typ 9 eller något sånt bara och det börjar egentligen vid 11. Men vi håller fortfarande på att få upp alla saker, vi har inte fått helt ordning på det ännu. Här har vi då mina Dollar Style saker som jag inte ska ha kvar längre, sånt som inte används. Sen lite peruker och diadem och sånt. Mamma sticker i massa smink, naglack, smycken, godis. Ja, här har vi lite allt möjligt. Och där har vi kläder och även Dollar Style kläder. Och även mina egna. Och så har vi leash bands. Här har vi förresten idolkort. Och armband. Kanske ska sätta dem tvärtom. Nu så har det gått ett tag och det har varit jättekul hittills och det går ganska bra faktiskt. Och det är väldigt många av er som har kommit och det har varit jättekul, så det är väldigt många som har fått idolkort och jag ser att det är många som är intresserade av några Dollar Style saker som jag säljer. För det är ju så att jag kan inte behålla alla längre för att jag får inte plats med dem, så då får jag sälja dem som jag inte använder speciellt mycket. Och det verkar stort intresse bland det. Men det stod att det skulle vara ganska kallt idag. Och jag gjorde helt fel klädval. Alltså jag har nästan helt långärmad tröja. Plus att den här färgen drar åt sig typ alla flugor, getingar, allt. För att det är en sån stark gul färg. Och sen så har jag svarta långa byxor som är så här riktigt, riktigt varma. Så jag börjar känna att det är lite varmt. Nu har jag varit här ett bra tag och nästan alla Dollar Style saker är slut. För de går verkligen, verkligen åt. Och jag har även sålt några t-shirtar, några armband och jag har gett ut jättemycket idolkort. Vilket är superkul att så många av er har kommit hit. Och så har vi tagit massor av bilder, vilket har varit jätteroligt. Och det blev så varmt så jag fick ta på mig en sån här t-shirt. Min egen designade där det står Julia Spindel. Pappa, kan du filma baksidan på min t-shirt kanske? Så står det hashtag sprid kärlek på baksidan. Det är ju vår hashtag som vi kör med. Och sedan så har jag ett par tights som jag hade med mig i bilen som tur var. För det blev alldeles för varmt med svarta byxor. Är det varmt, Armoni? Åh, det är jättevarmt. Vad gött, du ligger i skuggan där på en filt under bordet. Riktigt bra skugga. Lyxigt. Du Plutte, jag tycker att det ser väldigt bra ut här. Får matte också plats? Oh, jag fick kudde också. Tack så mycket. Fick jag inte ligga här med dig Plutt? Jo, om du blir kliad då är du nöjd. Nu har jag snott mammas solglasögon här
och jag ser sjuk ut i de här. Jag passar verkligen inte hennes solglasögon. Men jag har mina nerpackade i min resväska nämligen. Jag hade tänkt att visa lite hur det ser ut nu och så. När det har gått ett tag, ja typ halva tiden kanske. Här har vi först och främst vår 10 kronors låda. Med kläder och allt möjligt som kostar 10 kronor. Och även där. Vi har så här två för att det inte ska bli för mycket i varje. Sen har mamma sin lilla så här kollektion med saker som hon har gjort och designat och stickat och sådär. Så här är en massa olika och virkat också tror jag där. Sen har vi garn och jag har sålt alla peruker och ett perukställ och nästan alla diadem. Sen har vi mina armband och idolkort där. Och sen är det här typ de sakerna som är kvar av Dolly Style-sakerna. Sen har vi lite smink, smycken, nagellack. Ja, och så lite allt möjligt här. Sen har vi då kläderna här. Och det här är min egen designade t-shirt. Där det står Julia Spindel, mitt namn. Och så är det en liten spindel där. Och på baksidan så stod det ju då hashtag spridkärlek. Och sådana säljer jag även via mail. Så det är bara att kontakta mig på mail också. De kostar 120 utan frakt. Sen så har vi lite andra så här kläder också, sånt som är för smått och som inte används längre som vi säljer. Och sen har vi lite leksaker. Ja, det är ju så att är man en stor familj, då blir det mycket saker som samlas på efter alla år. Så det är ju en hel del som behövs att bli av med, men vi har blivit av med väldigt mycket idag, vilket är jätteskönt. För det betyder mer plats hemma, inte lika stökigt. Skönt. Han vill ha vatten. Jag har snott Armonis plats här. Jag ska hälla upp lite vatten till honom. Han vill ha vatten. Han har en sån här jättesmart vattenflaska som man bara klämmer på den lite. Och så är det en skål också. Så han får sitt vatten i. Och jag har snott en egen klubba av mig själv. Nu så är det bara en timme kvar. Och jag börjar bli faktiskt riktigt trött. För jag har haft väldigt, väldigt mycket att göra idag. För det har varit väldigt mycket som har blivit sålt. Det brukar inte vara så här mycket som man får sålt. Utan det brukar vara mycket typ i början och sen avta ganska fort. Men det har verkligen varit mycket hela tiden fram tills nu. Så det tar på energin alltså. Men det är väldigt skönt att bli av med massa saker. Bordet här var ju verkligen överfullt. Alltså det var ju lager på lager med sakerna förut. Typ. Det är nästan lite glest här nu. Om man jämför för med vad det var från början. Och sådana här klubbor, den var ju full från början. Jag har gått åt lite och lite så här. Och godis. Det verkar vara populärt med godis. Nu så är loppisen klar och det känns som vi blivit av med så mycket. Så otroligt skönt. Och jag har träffat så många av er, vilket har varit jätteroligt. Och jag fick några fina teckningar här som jag tänkte visa upp. Först är det denna teckningen. Sen har vi, oj, blev det upp och ner här. Eller? Nej, det blev det inte alls. Vänta, så. Den har jag fått. Och sen den här. Och även den här. Så fina. Tack så jättemycket. Men nu så ska jag åka iväg och möta upp min syster någonstans här i Göteborg. För jag ska ju faktiskt hem till henne nu. Nu så sitter vi i bilen. Här har vi Viggo, han ska vlogga lite. Hej hej. Vad ska vi göra nu, Viggo? Ser du här framme? Vad ska vi göra? Vi ska åka till färjan och hem. Ja, vi ska färja. Oj. Hej, hej. Oh, hej. Oj, vad det guppar. Kör vi på färjan. Och nu kör vi på färjan. Det är det vi gör. Och nu är vi på färjan. Du kanske ska skaffa en egen vlogg nu, Viggo. Nej. Åh, här kommer flygande skriv. Nej. Var du skicklig? Nu har jag kommit fram och här är mitt rum den här gången. Vi går håller på och inreder och packar upp. Jag behöver inte ens packa upp min packning själv. Det är till rullskridskorna. Så man kan göra dem röda. Vad är det? Julia, det är som ett skydd, som en strumpa till rullskridskorna man sätter den uppe på. Så. Ja, precis. Kan man göra om man inte vill repa dem. Alltså det här är ju perfekt, man behöver inte ens packa upp sin egen packning. Nej, för då fixar jag bara upp det. Ja, jag ser det. Du öppnade ju till och med väskan och allting.
Nu har jag varit här ett bra tag och jag kommer faktiskt inte ihåg hur mycket jag har filmat. För det är 2 dagar sedan nu som jag kom hit och jag har helt enkelt bara glömt att avsluta vloggen. Så därför hade jag tänkt att göra det nu. Och jag hoppas såklart att ni har gillat att hänga med mig idag. Eller för 2 dagar sedan för mig. Men ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort att sprida kärlek. Hejdå!